Kitto fick sig ett jobb. Det var ett sätt att hjälpa honom få sig ett värdefullare liv bortom det tidigare kriminella. För honom var det inte viktigt vad för slags arbete jag erbjöd honom. Det viktigaste var att han fick sig ett jobb. De första dagarna efter att jag öppnat lät jag honom vara i disken, men ganska snart fick han servera våra gäster. Redan första dagen vi öppnade kom många och besökte oss. En del av dem som kom gick runt förvånade över att se oss jobba. Ganska snart förstod jag att många var avundsjuka av att se oss två tidigare kriminella men jobba tillsammans. Det fanns även de som retade sig särskilt på att se mig äga ett ställe. När jag öppnade var vi inte många anställda. För det mesta jobbade jag själv, men ju längre tiden gick tvingades jag till att kalla in mer folk för att hjälpa mig. De som jobbade med mig köpte jag fina arbetskläder till. Sola kom hem med kläderna som hon köpt billigt på sitt jobb. Även Kitto såg stilig ut och verkade snabbt ha kommit igång. När han gick runt i lokalen strålade karisma ut från hela honom. Tankarna kring det tidigare kriminella livet verkade ha försvunnit snabbt. På helgerna kom en del rockband för att spela i vårt café. Genom mitt tidigare liv lärde jag känna musiker och många erbjöd sig komma för att få spela för oss. Livemusik lockade människorna till vårt café och staden vaknade till liv. Redan den första dagen fanns mycket att göra. Alla gick runt och hjälptes åt. Bara ett par dagar efter att vi öppnat skaffade Sola ett eget grossistkort så att jag kunde handla. Det var endast hon som tilläts att ha något sådant. Även andra viktiga värdepapper var skrivna på henne. Tiden jag jobbade på kaffet fortsatte Sola att jobba på sitt ordinarie jobb. När hon slutade sin arbetsdag kom hon ofta och hjälpte mig att servera. Med sin vackra utstrålning och charm lockade hon gästerna till vårt café. På kvällarna när hon kom och gick lokalen runt vände sig killarna om och tittade på henne. En del flörtade med henne och det gjorde mig svartsjuk. Bara ett par veckor efter att vi öppnat fick vi en stor beställning. Ett fackförbund abonnerade vårt café. Det kom till oss för att fira sin årsfest. Gästerna kom med egen orkester och ett känt dansband spelade. För att få servera alkohol under kvällen tvingades jag att söka ett särskilt tillstånd. Just denna kväll gick det åt bra med dricka. Redan 8:00 på kvällen såg jag människorna strömma in. En del kom genast fram för att prata med mig. När jag såg hur många som kom insåg jag snabbt att jag måste kalla på mer folk som kunde hjälpa mig. Morbrors fru gick hemma utan jobb och jag erbjöd henne att tjäna en slant. Redan när jag såg henne komma tänkte jag, i denna gång är det jag som bjuder på kaffet. Tiden efter att jag öppnat eget kände jag mig plötsligt omtyckt av alla. När festen börjat hände det något märkligt. Jag förväntade mig att alla mina anställda skulle vara på plats. Även Sola lovade mig att komma och hjälpa till. Ju längre tiden gick och festen var igång stod jag och väntade på henne. När hon inte kom ringde jag på hennes telefon, men hon svarade inte. Ju mer folk som rymdes i lokalen, desto mer stressad blev jag. Till sist bestämde jag mig för att leta upp henne och bad den i personalen att ta hand om gästerna så att jag kunde åka iväg. Innan jag åkte tog jag med Kitto för att ha sällskap. Först besökte jag platsen där Sola hade sitt hem. Under tiden jag körde oroade jag mig för ifall det kan ha hänt henne något. Ganska snart stod jag utanför hennes hem, men ingen verkade vara hemma. Efter en del meningslösa påringningar bestämde jag mig för att fortsätta leta vidare. Denna kväll åkte Kitto och jag till en by där Solas föräldrar ägde ett hus. På vägen dit grubblade jag på ifall hon möjligtvis har åkt till sina föräldrar och glömt att ta med mobilen. När jag kom fram till Solas föräldrahem lät jag Kitto sitta kvar och vänta. Oroligt ringde jag på dörrklockan utanför, men ingen verkade vara hemma. Till sist öppnades dörren lite grann och genom en liten springa kunde jag höra Solas pappas röst skrika högt. Stick. Sedan stängdes ytterdörren snabbt igen. Då blev jag mera rädd, oviss och orolig vad som kan ha pågått denna sena kväll. Det enda jag kom på och det jag undrade var om inte vårt märkliga förhållande och livet jag levt luskats fram av Solas föräldrar. Det var det enda jag kom på i denna stund.
Hur jag än grubblade kunde jag inte komma på var Solas pappas arga attityd kom ifrån. Jag stod ett bra tag utanför och väntade, men tvingades till sist att åka därifrån. Min oro lät mig inte köra ifrån byn förrän jag fått reda på vad som kan ha hänt Sola. Till sist kom jag på en tanke och jag tänkte, om jag klättrar högst upp på en stege, bakom huset och mot ett fönster, då kan jag se in i Solas rum. Rummet hon haft hos föräldrarna kände jag väl till. Vi hittade en stege på grannens tomt. Det var mörkt och tyst runt omkring. Stegen ställde jag brant upp mot husväggen och jag började att klättra. När jag klättrade upp för stegen kände jag det som att jag var på väg upp mot himmelen. Till sist lyckades jag komma högst upp och såg in i ett fönster. Det var mörkt i Solas rum och balansen började att svika mig. I allt det obehagliga letade jag i byxfickorna efter min cigarettändare. Jag tvingades att lysa framför mig för att kunna se in. När lågan lyste inte långt ifrån min näsa bländades jag i en spegelbild. Plötsligt såg jag en svag kontur av ett stirrande ansikte som tittade mot mig. Det var Solas pappa som stod gömd i mörkret för att överraska mig. Då blev jag rädd och försökte ta mig ned för stegen som allt mer började vika sig under mig. Först svajade den en aning bak och sedan fram igen så att jag till sist trillade ner. Trots att jag inte fick med stegen under flykten blev jag ändå glad att jag lyckades fly därifrån. När jag därefter snabbt hoppade in i bilen kände jag att hela min kropp säckade ihop. I bilen smög sig min oro på allt mer. Jag oroade mig för var Sola befann sig. Bilen lämnade vi inte förrän jag fick reda på vad som kan ha hänt henne. Inte långt efter att jag körde ifrån platsen stannade jag vid en kyrka och lät bilen stå parkerad. I allt det där kände jag mig besviken och fortsatte att leta runt i byn. Byborna väcktes till liv och alla började jaga oss. Stundvis tvingades vi krypa in i buskarna för att gömma oss. Det enda jag hörde var människornas steg då någon trampade sig förbi. När allt det otäcka lugnat sig återvände vi till bilen för att åka därifrån. Plötsligt ringde det i min telefon och i andra ändan av luren hörde jag Solas röst tala till mig. Pappan hörde jag skälla i bakgrunden. Gång på gång försökte han att få Sola att avbryta samtalet. Till sist hörde jag henne viska till mig. Hämta mig vid macken. När jag hörde Solas röst viska i telefonen lade jag snabbt på och åkte till macken. Platsen vi åkte till var nära med en enda obemannad pump. Bara minuterna efter var jag framme. Motorn stängde jag av och Kitto och jag satt tysta. Genom mörkret såg jag en okänd bil komma mot oss. Den smög sig sakta fram och stannade bredvid bilen besatt. Sola var redan ute och kom springande. Hon slet i bildörren och trängde sig in bredvid mig. Hon vekade vara skrämd. Pappa ville att vi skulle åka hem till dem för att prata. Jag gick med på det. Hemma hos dem kom skälet till Solas märkliga flykt fram. Pappa hade hört talas om mitt hemliga liv och min familj. Nu gick det inte längre att dölja något. Även hemma fortsatte pappa att vara lika ilsken då Sola vägrade att lyssna på honom. Ju mer han försökte övertala henne desto sämre gick det. Till sist slet hon i handtaget, öppnade ytterdörren och sprang barfota ut. Även Kitto och jag lämnade platsen. Sola berättade att hennes föräldrar var grannar med mina svärföräldrar då båda familjerna bodde i samma by. De träffades ibland. Ingen av dessa två familjer visste något om livet deras döttrar levde. På ett märkligt sätt fick de tillfälle att berätta för varandra om att deras dotter träffade en man som visade sig vara en och samma människa. Det hemliga livet jag i 1 år levt gick inte att dölja längre. Trots allt det fula som jag höll på med kände jag mig ändå sårad, men mest besviken på Sola. Jag kände mig sorgsen över att jag svek min familj. Jag tänkte på Sola med sitt enkla liv och föräldrarnas stöd som inte gjorde hennes liv lika komplicerat. Sola och jag hade inga barn och för henne var det lättare att återhämta sig. Det var en besvikelse som gjorde att jag stängde kaffet, men även att Sola stod för de viktiga papperna. Natten då allt det märkliga hände åkte Sola med oss hem till Växjö.
När vi var halvvägs framme ringde jag en av mina anställda och bad han gå och hämta en extra nyckel från Mirko och låsa efter att gästerna hade gått. Sola hann aldrig att ta med nyckel till sitt, så jag släppte av henne utanför systerns hem. Hon lovade mig att vi dagen därpå skulle träffas. Hon lovade mig även att vi skulle reda ut allt. Just då var jag tveksam till att hon någon mer gång skulle komma att höra av sig, då jag visste att systern alltid påverkade henne. Jag visste att jag aldrig accepterades av Solas släkt. Till sist tappade jag lusten till att kämpa. Stundvis kände jag att jag inte ville vara med någon av kvinnorna. När alla mina tankar kom tänkte jag på sonen Anders. När Sola och jag öppnade vårt café kom föräldrarna ofta med egna åsikter. De lade sig i allt jag gjorde. Oftast tyckte de att jag på ett bättre sätt skulle restaurerat vårt restaurangcafé. Ofta kom de med märkliga förslag som jag till sist gav efterför. Alla orimliga krav de ställde skapade problem, men även oredor mellan Sola och mig. De gångerna jag inte lyssnade kände de sig kränkta och de anlitade människor för att störa mig. Ganska snart förstod jag att jag levde farligt. Nu när livet med Sola raserades återvände jag tillbaka till min riktiga familj. Jag fick tillfällen att umgås med sonen Anders. Kitto jag anställt från utflykten till Mora kom och besökte mig ibland. När jag stängde kaffet gick han miste om sitt jobb, men även en enkel försörjning. Det dröjde inte länge förrän han blivit av med sitt hem. Det var en kall vinter och kylan tvingade människor till att hålla sig hemma. Det var helt fel årstid för min vän att vara utan ett hem. När jag såg vad han gick igenom tänkte jag på mitt eget liv. Jag tänkte på hur jag själv under alla år tvingats övernatta i kalla bilar utan att jag haft ett eget hem. I och med att jag stängde kaffet lämnades han åt sitt öde och tvingades att klara sig och inte tänka på brott. Det närmade sig ett nytt år och vi bestämde oss för att fira tillsammans. Janet skulle jobba natt och jag skulle vara hemma själv. Att bjuda hem min vän var att få sällskap, men jag kände även att jag svikit honom på något sätt. Det lilla jag nu erbjöd honom och det jag kunde bistå med var mat och lite värme. Denna dag då han kom sade jag: kom ifall du känner ensamhet någon gång. När han tittade på mig var han tankfull så att jag undrade ifall han tänkte på brott. Bara en månad efter att jag stängt kaffet bestämde vi oss för att mötas. Denna kväll var jag hemma och väntade på att han kom. Nyårsafton var på gång och 12-slaget började närma sig. Jag hade köpt raketer till vårt eget nyårsfirande. Janet var redan iväg för att jobba. Anders var hos dagmamma då vi på nytt tagit upp kontakten med henne. När klockan närmade sig 12-slaget ringde det på min ytterdörr. Jag öppnade snabbt då jag trodde att Kitto kommit och stod utanför. När jag öppnade dörren stod 2 lustiga typer framför mig. En av männen knuffade mig hårt i bröstet så att jag föll bakåt och in i bostaden. Den andra mannen fortsatte att ta sig in. Båda luktade sprit och jag uppmanades att gå framför dem. Den långe, smale och hotfulle mannen förföljde mig steg för steg. När även han kom in fortsatte han att gå bakom mig och jag uppmanades att gå framåt. En av sina händer höll han gömd innanför rocken. De gånger jag vände mig omsåg jag hans otäcka blick. Jag försökte hålla mig lugn för att inte brusa upp mot någon av de männen. Denna kväll tvingades jag under direktiv att gå runt i eget hem. Mannen bakom mig kände jag genast igen. Jag mindes dagen då Sola och jag mötte hennes syster i sällskap med samma man. Då berättade Sola för mig att de 2 var tillsammans och att han jobbade på ett militärförråd och att han på sådant sätt hade viss tillgång till vapen. Därför trodde jag att mannen jag hade bakom mig haft ett vapen innanför rocken och att det var bäst att jag höll mig lugn. Trots att båda var hotfulla fick jag ändå inte låta mig provoceras. Jag upprördes allra mest av de fula ord som han tilltalade mig med. När vi gått ett varv runt i hemmet och kom till ytterdörren insåg jag chansen att fly. Händerna domnade men jag lyckades ta i handtaget och knuffade ut dörren. Jag sparkade till dörren så att de båda männen låste sig. Helt vilt sprang jag mot staden så jag lyckades till slut ta mig till centrum. Då tänkte jag att ringa till polisen är ingen bra idé.
än med det livet jag själv levde och allt det kriminella jag varit med om. När jag sprang i mörkret kände jag vrede, men även stoltheten att jag inte givit efter för männen. Jag var stolt över att jag lyckats trotsa allt det obehagliga. Efter ett tag insåg jag att jag måste vända hem och jag tänkte, Iselko, låt dig inte skrämmas. Jag hade bestämt möte med Kitto och hoppades att han redan stod utanför mitt hem. När jag svettig och helt trött återvände och stod vid entrén tvingades jag till att vara extra försiktig. Jag ville inte möta männen ännu en gång. Jag gick in i hissen och när den stannade 3 våningar upp var sista hindret förbi. Min kropp skakade och jag letade i byxfickorna efter nyckeln. Till sist hittade jag den. När jag låste upp dörren och kom in stängde jag dörren bakom mig lika snabbt igen. Bara kort efter att jag kommit in i mitt hem ringde det på dörren på nytt. När jag öppnade såg Kitto min konstiga blick och frågade. Har det hänt något? Jag berättade vad som hänt. Allt upprörde Kitto och han ville gärna söka upp männen. Trots att han blev upprörd lyckades jag att lugna honom. Idag när jag vet mer av allt som hände, tänker jag, är det bra att jag inte lät Kitto söka upp männen denna kväll, för då skulle vi båda suttit inlåsta på livstid. När kvällen lagt sig och mörkret fortsatte att röra sig mot natten satt vi båda och småpratade. Kitto avslöjade sin märkliga plan att råna 2 banker bara ett par mil utanför vår stad. När han berättade om sin plan försökte jag avråda honom och få honom på andra tankar. Nu ville han att även jag skulle vara med och råna. Jag lyssnade uppmärksamt för att få honom att tro att jag var intresserad. Till sist förstod han att jag inte ville vara med om något brott med allt jag just då hade att tänka på. Ju längre vi satt och pratade försökte jag avråda Kitto att begå något brott. Denna kväll verkade han vara totalt ostabil i sitt psyke. Av allt han berättade förstod jag att han haft vapen som han gömt någonstans. Trots det som hänt mig bara en timme tidigare fick vi vårt nyårsfirande någorlunda hyfsat. När 12-slaget kom stod vi utanför och smällde smällare och raketer. Ganska snart var allt över och båda gick för att lägga sig. Kitto tog plats i min soffa och somnade snabbt. Även jag gick till ett rum och lade mig för att sova. På morgonen när jag vaknade var Kitto redan borta. Jannet kom hem och gick för att lägga sig. Samma dag på eftermiddagen kom Kitto igen och besökte mig. Redan då han kom in kände jag en stark stank av sprit och jag såg att han var berusad. När jag såg honom sliten vingla runt förstod jag att han helt tappat greppet om livet. När jag stängt mitt ställe fortsatte han att gå sysslolös runt i staden, oviss om framtiden. Han blev allt mer tystlåten och slutade helt att prata om livet. Nu när han kom och besökte mig på nytt bar han på en hemlighet. Denna gång kom han släpandes på en väska och jag tänkte genast, är det nog det enda enkla hem han har. Väskan han kom med ställde han på golvet framför sig. Han tog fram ett automatgevär. Jag blev rädd men själen fick sig en lättnad och jag tänkte, det är bra att jag inte lät Kitto söka upp männen som hotat mig. I Rängel, här har vi den, sade han. I Tittarängel, vem kan hota oss? När han stod där med vapnet i händerna ville jag endast få bort Kitto från mitt hem. Jag var orolig för att Jannet inte skulle komma ut ur rummet bredvid och se vapnet. Medan han krånglade med vapnet sade Kitto. I snälla Rängel, hjälp mig att få bort magasinet. När han stod med geväret framför mig kom Jannet ut och såg geväret. Hon vände och försvann. Till sist tvingades jag att hjälpa honom att få ihop magasinet och få honom att snabbt lämna mitt hem. När eftermiddag kom och klockan närmade sig 5 var Jannet redan redo för att gå till sitt jobb. Kitto kom inte något mer. Just då ville jag inte vara ensam hemma. Jag ville fly hemmet, men även ensamheten, och jag åkte till staden. När jag kom till centrum och var utanför stadshotellet försökte jag vända i en U-sväng för att få åka hem igen. Plötsligt kom en polisbil emot mig. En polisman kom springande, slet tag i mig och drog mig ut ur bilen. Jag uppmanades att följa med och kort därefter låstes jag in i en cell.
När jag låstes in förlorade jag allt. Inne på polisstationen fick jag reda på att Kitto begått ett rån mot en guldsmed bara 2 mil utanför Växjö. Poliserna fick för sig att jag körde Kitto till rånet. Dag in och dag ut kom ilskna förhörsledare så att de snubblade på varandra i jakt på nya förhör med mig. I allt det obehagliga blev även jag anklagad för att jag slagit kvinnan jag levt mitt hemliga dubbelliv med. Mycket av det som stegvis lades mig till last lät polisernas pappershög växa och utredningen gå vidare. Mina dagar i arresten ökade dag för dag. De gånger någon av poliserna kom och öppnade min cell blev jag helt skeptisk till att jag någon mer gång skulle komma att släppas ut. När inget mer kom fram släppte de mig. Redan när jag låstes in visste jag att poliserna måste släppa mig snart. Just då kändes det rätt att jag inte varit inblandad i rånet. Stundvis tänkte jag på vapnet och väskan som Kitto tagit med sig till mitt hem. Jag glömde helt bort att jag rört vid magasinet. Inte heller brydde jag mig om att Janet sett vapnet hemma. I allt det tragiska skrev även vår lokala tidning om allt. Idag vill jag tro att allt man skrev om med det livet jag levt liknade en Bonnie saga. Mitt hemliga liv med Sola skapade tidningsrubriker som ökade upplagorna och nu underhöll folket. Nu visste alla i staden att jag levde ett dubbelliv. Janet sparade en tidning för att konfrontera mig med sanningen. När jag kom hem kändes det som att allt var insnärjt i svarta lakan med en dålig stämning. Kvällen då jag släpptes och kom hem stod Janet i köket och väntade på mig. Anders var i rummet bredvid och sov. Redan då jag kom innanför dörren såg jag hennes arga blick och en skarp ordförväxling uppstod. I allt det där förstod jag att hon läst tidningsrubrikerna och innehållet noggrant. Till sist skrek hon ilsket på mig. När hon nämnde min uppväxt och min mamma kunde jag inte behärska mig längre och jag slog till henne. Slaget träffade hennes ansikte så att hon föll ihop på golvet. Hemma tystnade allt runt omkring. Idag när jag tänker på allt som hänt förstår jag mig på livet bättre. Med fler erfarenheter och en utbildning jag skaffade mig 20 år efteråt förstår jag att män som beter sig mot kvinnor på ett sådant sätt är för fega att konfronteras med sanningen. När allt lugnat sig inom mig lämnade jag köket och gick för att sätta mig i ett annat rum. Bara minuterna efter hörde jag ytterdörren öppnas. Den slogs igen lika snabbt. Oroligt sprang jag till hallen för att se efter Janet, men hon var spårlöst försvunnen. Då vände jag snabbt om och gick till Anders rum. När jag öppnade dörren såg jag Anders vrida sig i sängen. Oväsen verkade berört honom. Till sist tog jag upp honom inne i en filt och bar han i mina armar lägenheten runt. Denna kväll blev vi båda lämnade. När jag gick runt i lägenheten med Anders tryckt mot min kropp kramade jag honom extra mycket. Det gjorde jag varje stund jag kände fruktan för att förlora honom. Just då kändes det som att endast han och jag var kvar i livet. Efter att jag ovisst stått i vardagsrummet ett tag tvivlade jag på att Janet skulle komma tillbaka någon mer gång. För varje minut som gick insåg jag allt mer att Janet lämnat mig för gott. Kort efter lämnade även jag hemmet med Anders i mina armar. Nu var jag beredd på att fly så långt som det bara var möjligt så att ingen skulle hitta oss. Efter ett tag fick jag andra tankar och jag tänkte, jag åker till Moster Vasa istället. När jag kom ut till parkeringen och öppnade bildörren satte jag Anders i framsätet nära mig. Han satt inbäddad i sin lilla filt. Under resans gång pratade jag oavbrutet med honom för att han inte ska uppröras för mycket. Plötsligt kände jag mig som pappa på heltid. När jag tittade på honom och såg hans trötta ögon se på mig som satt bredvid tänkte jag, i min lilla kille, du ska inte behöva vara lika orolig som jag. Som pappa kände jag att jag på ett märkligt sätt nu fått tillbaka det avkapade pappabandet som ändå funnits någonstans inom mig. När jag åkte ut från staden och mot Vasas by försökte jag dölja delar av min sorg, men tårarna bara rann. Bilen hade jag svårt att hålla på vägen. Stundvis kvävdes jag av allt obehag då jag tittade på Anders. Även själen spökade och tankarna rusade iväg. Jag bekymrade mig över vad mer som ska hända. Skilsmässan såg jag redan framför mig och en stor mänskotragedi. Nu skulle jag fråntas mitt enda barn.
Även bilden kring förlossningen gestaltade sig på nytt och mycket av allt jag upplevt. Med min bakgrund och livet jag tidigare levt föreställde jag mig att allt redan gått förlorat, även sonen Anders. När bilen närmade sig moster Vasas by körde jag endast 30 minuter. Alla de minuterna kändes vara 30 år av livet. Plötsligt stod jag utanför ett rödmålat hus med Anders intryckt mot mig. Oföränderligt ringde jag på dörrklockan utanför, men ingen hörde mig ringa. Ju längre jag stod där utanför tyngdes mina armar ner och mitt ilska steg. Just då hade jag svårt för att hålla i Anders, men envist fortsatte jag att ringa. När ingen öppnade slog jag och bankade på dörren allt jag orkade tills lyset tändes innanför och Vasa öppnade. Redan då hon såg mig stå utanför med Anders i famnen förstod hon att något allvarligt hänt. Helt orörd stod hon innanför dörren och bara tittade på mig. Då trängde jag mig förbi henne längre in. När jag kom in i köket tog hon Anders ifrån mig och gick för att bädda ner honom i en säng för att sova. Jag var tömd på all energi inom mig så att även den lilla kraft jag haft tog slut. I allt som nu hänt förlorade jag tilltron till mig själv och allt runt omkring. Bara kort efter att hon lagt Anders i ett rum kom hon och satte sig i köket och frågade: Iselko, berätta vad som har hänt. Långt in på natten satt Vasa med mig och pratade så att morgonen bara kom. Himlen ljusnade och även Ais vaknade och kom till oss. När jag lugnat mig en aning berättade jag allt en gång till. Med en smula av hopp föreställde jag mig att Jannet återvänt. Jag bad Ais att följa med mig. Ju längre vi alla satt i köket försökte Ais att övertala mig stanna, men till sist åkte vi iväg. Det tog inte lång tid förrän bilen anlänt till Växjö. Himmelen ljusnade och jag bad Ais att stanna. Jag frågade honom om vi kunde ta oss en kopp kaffe ifall något var öppet. Egentligen var jag orolig för att besöka mitt hem. Jag ville inte se ifall hemmet jag lämnat var lika övergiven efter att jag åkt. Ais fortsatte att trösta mig och stundvis sade han: I allt kommer att ordna sig, Selko. Bara minuterna efter stod vi utanför mitt hem. När jag stod utanför dörren hemma var det lika tyst som när jag lämnat platsen. Först lutade jag mig mot brevinkastet, öppnade det försiktigt och tittade in. Jag skulle se om det fanns synliga spår kring Janets försvinnande. När jag låste upp dörren och vi båda kom in stängde jag dörren efter mig. Tystnaden var obeskrivlig och hemmet lika ödelagt som när jag lämnat det. Jag bad Ais att köra tillbaka samma väg vi kommit. Innan jag hunnit låsa dörren och lämna lägenheten stod 2 män utanför. Det gick inte att ta miste på att båda var poliser. En av männen undrade om allt stod rätt till och jag svarade: Är det lugnt? Mannen som frågade ställde inga flera frågor och lät oss åka. Idag förstår jag att de män vi mött stod utanför oroat sig då de inte sett Anders. De lät oss avsiktligen åka för att hitta honom. När vi sedan återvände till ICs hem såg jag en bil stå stilla utanför med motorn igång. Bilen var mig bekant. Det var en av polisbilarna som jag sett och åkt med tidigare. 4 män satt i bilen och väntade. När vi blev upptäckta gick alla ut. Någon av de männen bad Ais att få komma in i huset. Mitt sista hopp försvann och jag kände att allt nu gått förlorat. På vägen in i huset blev jag påpassad av 3 tysta män. 2 av dem följde mig konstant med blicken. Bara minuterna efter blev jag tillsagd att följa med och det enda jag hörde var någon som sa det: skynda dig regnet. Då ropade jag Vasa. Vasa snälla, ta hand om Anders. Nu insåg jag att den allra sista biten av livet togs ifrån mig. Jag förstod att jag aldrig mer skulle komma att få se min son Anders. Att skiljas ifrån sitt barn som man i 5-6 år gått och burit i sina armar är en obeskrivlig smärta vi människor orsakar varandra. Man måste vara en hjärtlös varelse för att klara av att vara så elak och göra någon så illa. Just nu när jag skriver och tvingas att använda ordet hjärtlös så tänker jag: var inte jag det, all den tid jag orsakat smärtor människorna omkring mig. Nu när allt detta hänt mig förvandlades mina känslor bara till hat och inget annat.
Kommer jag någonsin att få se eller träffa min son Anders igen? Tankarna som kom fortsatte att plåga mig hela vägen. Nu var jag för andra gång på kort tid inspärrad i ett häktesrum. För varje ny dag som kom riktades allt fler anklagelser mot mig. Ännu en misshandel anklagades jag för. Bland alla anklagelserna fanns även en del brott som jag inte var skyldig till. Jag blev anklagad för att jag sålt mitt guldarmband som jag tappat. Plötsligt blev en olycka jag råkat ut för ett försäkringsbedrägeri. Den som påstod att jag sålt mitt guldarmband visste väl vad för glädje mitt armband givit mig. För mig kändes inget viktigt längre och jag tänkte, vem bryr sig egentligen om vad jag förklarar? Till sist sket jag i vilket då jag i all min saknad endast ville få tillbaka min familj. Dagarna jag satt inspärrad i min cell rörde sig sakta. Det var februari månad 1987. Månaden därpå var min födelsedag och jag skulle fylla 37 år. När jag satt inlåst i min cell överfölls jag allt mer av anklagelser riktade mot mig. Just då kände jag att alla ville komma åt mig och göra mig illa. Man tog även fördelar av mitt fallande psyke som ofta hindrade mig att förklara allt jag anklagades för. När jag satt inlåst fick jag även veta att jag på nytt misstänktes vara delaktig till rånet som Kitto begått. Det svåraste var att stå ut och behöva försvara sig mot allt falskt då tankarna i hela mig endast kretsade kring Janet och Anders. När jag satt i polisernas förhör försvann det lilla jag haft av mitt förnuft. Tankarna var på helt annat håll. Just då var jag beredd på att acceptera vad som helst i utbyte mot att få tillbaka min familj. När jag satt inspärrad skrev jag många brev till Janet. De få enkla ord som fick plats på ett litet papper var svåra att läsa. Bläck från pennan försvann indränkt i alla mina våta tårar som oavbrutet föll ner. Till sist skulle allt det jag skrivit först till en åklagare för att läsas, ifall han skulle skicka brevet vidare. Då hoppades jag att allt åkte iväg. När inga svar kom tvingades jag inse att jag aldrig kommer att få något svar. Ju längre tiden gick förstod jag allt mer att inget var till min fördel och dagarna var långa. Efter någon månad i arresten var det dags för rättegången. Just då var jag övertygad om att jag skulle komma att få se Janet igen. När rättegångsdagen kommit slog man ihop 2 rättegångar till en. Jag skulle dömas för brott mot båda kvinnorna. Jag föreställde mig redan bilder av människor jag skulle träffa. Alla stod redan framför mig med sina stirrande blickar rätt mot mig. Även själva domen såg jag förberedd och redan serverad. Just då tänkte jag att ingen av de äldre nämndemännen rent moraliskt kommer att acceptera det dubbelliv jag levt för de själva levde i andra tider. Stundvis fick jag mig på andra tankar med en del självkritik. Jag förstod att jag kränkt 2 familjer. Ganska snart kom dagen då rättegången skulle hållas. Jag uppmanades att göra mig redo. Efter några månader i häktet var det dags att lämna cellen igen. Nu skulle jag för första gången och på länge få ta på mig mina civila kläder. Den dystra dagen kom en häktesvakt och han band mig mot en av sina händer, en procedur jag även tidigare upplevt. I likhet med förra gången uppmanades jag att följa efter honom steg efter steg. Han förde bort mig till kriminalvårdens transportbil som han redan förberett. Ytterligare en man i personalen kom och även han skulle åka med. Ganska snart åkte vi, men bara minuterna efter var bilen framme. Mannen jag gick bredvid drog i min fastbundna hand ibland. Han skulle få mig gå något lugnare. Kroppen var stel då jag inte rört mig något i cellen där jag satt. För det mesta satt jag på min säng tankfull och helt ledsen. Ibland försökte jag somna, men någon sömn blev det sällan. Även synen förändrades. Under all den långa tiden jag satt inlåst fick jag endast se ett par meter framför mig. Det korta avståndet mellan vägarna i cellen gjorde mig ofta styr. Pupillerna hade svårt att återanpassa sig till annat än just det jag kunde se framför mig. Mitt redan förstörda psyke tog bra med stryk av alla polisernas förhör som jag tvingades att gå igenom. När jag kom in i rättssalen och satte mig för jag runt med blicken.
Jag skulle se ifall Janet kom, men henne såg jag inte. Endast Sola var på plats och satt till vänster med en åklagare mitt emot. Stundvis tittade jag på henne, men då vände hon bara bort blicken. De gånger jag lyckades att möta hennes kalla blick kände jag bara hat mot alla. Till sist var jag mest besviken. Även Solas lilla syster satt i ett hörn bland åhörarna. Hon satt med sin pojkvän, ett för mig välbekant ansikte från nyårskvällen då jag väntat på Kitto. När jag såg mannen som hon satt med tänkte jag genast på kvällen då jag tvingades fly från mitt eget hem. Ytterligare ett bekant ansikte satt på samma rad. Det var den andra brodern. Alla de människorna satt nu samlade nöjda och glada, intryckta tätt intill varandra. Bara kort efter intog nämndemännen sina positioner och rättegången var igång. Då tittade jag fram och såg en man som var väl bekant. Även han upptäckte mig och tittade nyfiket på mig. Idag vill jag tro att han just då förvånades av att se och träffa mig på nytt. Det var en parkeringsvakt, då vi för inte så länge sedan hamnat i gräl. För ett par år sedan ålade han mig en parkeringsbot att betala. Boten han skrev var helt obefogad, men han vägrade att ta tillbaka den. Då tog jag ifrån honom hans tjänstemössa som jag sedan gick och låste in i ett skåp. Till sist blev det rättegång och jag dömdes för brottet. Nu mötte jag samma man sitta som nämndeman. De gångerna jag tittade mot honom flinade han till. Janet var på plats, men henne såg jag inte. Endast en liten samling människor satt på åhörarnas sida intryckta tätt intill varandra. Ganska snart inleddes rättegången med alla åklagarens anklagelser riktade mot mig. Först satt han och bläddrade i papperna framför sig. När rättegången var igång fick jag berätta om livet jag levde. Just då visste jag inte i vilken ända det var lämpligast att börja. Jag ville helst av allt slippa att berätta om min otrohet. Något som fick mig vara lugn var att Janet befann sig i ett annat rum. Man förberedde i förväg en plats där hon skulle sitta med sitt ombud. Via en uppställd mikrofon i ett annat rum fick hon berätta efter egen utsaga och slapp konfronteras med mig och de andra som kom för att lyssna. Ganska snart hörde jag Janets röst tala i en högtalare i rättssalen. Hon inledde sin berättelse helt fokuserad kring natten och bråket som uppstått hemma. Orden med allt hon berättade lät kallt och jag kände inte igen henne. Meningarna hon fick ihop varit alldeles för korta, med en enkel huvudsats och få verb. När hon berättade att jag inte hade ett jobb, sade hon. Han var arbetslös och glirade runt. Nu i efterhand tänker jag, hon måste ha fått bra med hjälp av någon att uttrycka sig på ett sådant sätt. Visserligen fick Janne sig en utbildning och jag tvingades att klara mig på egen hand. Idag vill jag tro att jag rättegångsdagen var känsloladdad, kanske helt naiv så att jag endast tänkte på henne. Känslorna för henne kände jag så starkt att de hindrade mig från att tänka på mig själv. Trots att jag kunde uttala mig hyfsat med ett enkelt språk fanns ändå viss fara kring allt jag sade. Idag förstår jag att språket är allra viktigast för oss människor så att omgivningen runt oss ska kunna förstå hur vi tänker. Även nu när jag skriver min historia med de ord jag skriver på pappret tvingas jag tänka, ifall jag helt lyckades att belysa komplicerade händelser. Nu när jag satt i rättssalen kände jag en stark avsmak för båda de kvinnorna och livet jag levt med dem. Jag blev besviken på det mesta och att inget av det gav mig något bra. När jag träffade Janet visste jag inget eller förstod vad som krävs i ett förhållande så att ett familjeliv skulle kunna fungera. Vid tidpunkten då hon och jag träffats släpptes jag i fängelset då jag avtjänat mitt första straff. Jag kom ut till samma otrygga samhälle där jag i åratal gått gatorna runt. När jag återvände till friheten var jag full av längtan att träffa någon som kanske kunde få mig att ändra på livet. Inte heller anade jag att snälla svärföräldrar och en bra kontakt med dem är det allra viktigaste i ett förhållande. Min rättegång tog slut samma dag och häktesvakterna gjorde sig redo. Samma procedur inleddes och jag bands fast. Nu skulle jag tillbaka till mitt trygga hem, något som enkelt skaffades åt mig. Trots allt som hänt denna dag kände jag ändå viss lättnad över att få återvända till arresten.
Nu skulle det ta 3 veckor innan domen föll. Redan då jag återvände kände jag mig säker på att jag kommer att dömas för allt som lades mig till last. I och med att jag såg min parkeringsvakt döma mig vande jag mig vid livets orättvisor så att inget mer kunde förvåna mig. När 3 veckor gått kom domen. En manlig häktesvakt kom och öppnade min cell. Då passade jag på att fråga honom. I vad blev det för straff? I det blev 1 år och 4 månaders fängelserängel, sade han. Domen jag fick var ett straff för att jag slagit båda kvinnorna men även att jag bedragit mitt försäkringsbolag. Man tyckte att jag på ett olagligt sätt tillskansat mig försäkringspengar utan att jag haft rätt till det. Någon fällande dom för delaktighet i rånet blev det inte. Straffet jag fått såg jag vara mer än moraliskt då med ett alldeles för hårt straff. Jag skulle tro att jag mest dömdes för att jag kränkt människorna omkring mig. Jag dömdes för att jag kränkt 2 familjer. Smärtorna och straffen jag genomlidit genom livet tog ingen hänsyn till. Nu efter att många år har gått tänker jag, i om jag varit kapabel att försvara mig bättre, möjligtvis med innehållet i denna bok, skulle hela min rättegång tagit år att avslutas. Nu när jag skriver om livet och det jag gått igenom kan jag lättare förstå att många av mina argument aldrig kom fram. Efter att jag fått domen fortsatte jag att vara inlåst i häktet. Bara en vecka efter förflyttades jag till en ny plats. En morgon kom en i personalen för att hämta mig. Vi skulle på ett äventyr. Mannen som kom skulle transportera mig vidare till ett nytt häkte. Bortom all människofrihet kände jag mig utlämnad och att jag endast haft honom till mitt stöd. Nu tillhörde han min familj. Dessa häktesmän och häkteskvinnor som ibland öppnade min cell skyddade mig och gav mig mat. Denna dag skulle vi till Värnamo. Jag skulle få mig ett nytt hem. Efter bara någon timme kom bilen fram. Staden var liten och låg 6 mil norr om Växjö. Där fanns en liten polisstation med endast 3 häktesceller i en mörk källare. Större delen av dagen tvingades jag att vara inlåst. Jag tilläts inte att få besök eller tala med någon. Oftast satt jag vaken på min säng med blicken riktad mot ett litet fönster. Det enda jag såg var en kyrkklocka lysa bortom mitt mörka rum. Cellen och väggarna var kalla med ett enkelt betonggolv under mig. Vid ett av tillfällena fick moster Vasa en särskild tillåtelse att besöka mig. Denna dag kom hon med egna kakor som hon hade bakat och vakterna tillät henne att ta med sådant in. När hon kom pratade vi länge, men endast om 2 timmar man vanligen lät fångarna ha besök. Just då verkade hon beröras av allt jag berättade. Stundvis tröstade hon mig. Idag vågar jag tro att hon just denna dag delade all min sorg. Efter 2 av de besökstimmarna gick hon och jag fortsatte att vara inlåst. Denna dag bestämde jag mig för att överklaga domen. När jag läste igenom innehållet i papperna jag samlat på och haft i min cell förstod jag endast delar av det. Det jag förstod var att jag felaktigt dömts på en del punkter. Min själ lät mig inte acceptera allt. Försäkringsbedrägeri var något jag inte kunde ta till mig. De enkla argument jag hittade i domen var endast påståenden utan någon närmare förklaring. Jag tyckte även att jag döms hårt i en orimlig straffskala för de brott jag gjort mig skyldig till. Ett par månader efter att jag kommit till Värnamo polisstation fick jag att flytta till ännu ett häkte. Våren gick mot sommaren och allt ljusnade utanför. Jag vande mig helt vid att vara inlåst och arresten i Jönköping blev mitt nya hem. Det tog lång tid att få sin sak prövad och solen lyste allt mer utanför. Stundvis belyste den mitt mörka hem. Högst uppifrån byggnaden kunde jag se människor sitta nere i gräset vid en sjö. En dag när jag tittade ner såg jag en ung kvinna och en man sitta i solen. De satt vid vattnet med öl och en picknickkorg framför sig. Då kände även jag suget efter något. Bara någon vecka efter var det dags för ännu en smärtsam rättegång med samma ceremoni. Idag när jag tänker på dagen och domen ångrar jag mig att jag överklagade.
Kärande i målet nöjde sig inte med straffet och domen som tingsrätten tilldelat mig. Man bestämde sig för att plåga mig mer och ge mig ett hårdare straff. Åklagaren hade en extra dag på sig för att överklaga domen och det gav honom möjlighet att kunna yrka på ett hårdare straff. Till sist fick jag reda på att även han överklagade den friande åtalspunkten kring rånet. Att ta tillbaka min överklagan var för sent och jag riskerade nu att dömas hårdare ifall jag fälldes för Kittos brott. Bilden av nämndemännen i hovrätten jag skulle möta såg jag redan. Jag såg 6 arga gamlingar sitta framför mig. Efter att jag suttit ytterligare inlåst i ett par månader till var det dags att dömas ännu en gång. På morgonen kom kriminalvårdspersonalen och tog hand om mig i vanlig ordning. När jag fått på mig mina civila kläder handfängslade de mig och jag fördes bort till bilen de redan ställt utanför. Denna dag verkade allt vara bråttom och bilen rullade snabbt iväg. Ganska snart var bilen framme. Innan den helt smugit sig bakom byggnaden såg jag människor stå samlade utanför. De väntade på att allt skulle komma igång. På framsidan av huset fanns en balkong och jag såg min åklagare stå och samtala med min advokat. Just då verkade de ha roligt och underhöll varandra. Det var just de 2 männen jag bara för ett par månader sedan träffat. Mig väntade ingen rolig dag. Jag skulle i likhet med förra gången fortsätta att manglas. Nu skulle jag på nytt få berätta om livet och min otrohet. När rättegången satts igång och den pågått ett tag avbröts den på begäran av min advokat. Han ville att vi 2 skulle gå ut för att prata med varandra. Vad han ville anade jag inte. Vi båda låstes in i ett intilliggande rum. Jag hann inte sätta mig före advokaten försökte få mig erkänna att jag deltagit i Kittos brott. Då blev jag förbannad. Han påstod att jag skulle komma dömas för rånet, men om jag erkände min delaktighet skulle jag få ett mildare straff. Jag hade inte samlat mig då det plingade till ute i korridoren och alla parterna i målet kallades in. I rättssalen var sig allt likt. När jag kom in upptäckte jag domarens allvarliga blick se på mig. Han ville fråga mig något, men allra först tittade han mot åklagaren och sade: Då kan vi fortsätta med målet. Efter åklagarens godkännande fortsatte han att tala. I Rengel, jag vill fråga dig något. Först tystnade han, men kort efter fortsatte han att tala. I Rengel, såg du vapnet som Kitto tog med till ditt hem? Även jag tystnade, men kort efter svarade jag. Ja, det gjorde jag. Just då såg jag inget konstigt i det han frågade. Några flera frågor ställde han inte och allt blev tyst på nytt. Bara sekunderna efter fortsatte han att fråga. Var du delaktig i rånet Rengel? När han frågade stirrade han rätt in i mig och jag hann aldrig tänka. Därefter svarade jag honom. Ja, det var jag. Just då tänkte jag på ord och uppmaningar jag fått av advokaten. Jag var trött på allt och alla. Jag ville bjuda på allt de människorna begärde av mig. Inom mig kände jag en slags psykisk smärta av att jag tvingades säga saker mot min egen vilja. När jag tystnat såg jag alla nämndemännens blickar titta på mig. Till sist förstod jag att jag skulle komma att dömas hårt och troligen hårdare denna gång. Jag förstod att ett sådant påhittat erkännande inte var något som skulle ge mig något mildare straff. När förhöret med mig avslutats tystnade allt i rättssalen och åklagaren fortsatte att höra Kitto. Nu förhörde han honom om vad för inställning han hade till allt. Till sist frågade han Kitto ifall jag varit delaktig på något sätt. När åklagaren förhörde Kitto satt han lutad med huvudet ner mot bordet. I rättssalen var det så tyst att ingen av åhörarna rörde sig ur fläcken. Den sista frågan åklagaren ställde till Kitto var ifall han kunde bekräfta att jag känt till hans plan att råna. Kitto var sig inte lik denna dag. Attityden han visade var inga funderande tankar. Det han nu försökte var att skylla ifrån sig ansvaret och allt gjorde mig förbannad.
Det enda jag just då höll med honom om var att jag visste att han var på väg någonstans för att begå brott. Till sist tänkte jag på dagen då jag nekat Kitto att vara med om något brott. När jag såg Kitto sitta en bit ifrån mig mindes jag många saker. Jag mindes allt jag hjälpt honom med för att han inte skulle återvända till samma liv som tidigare. Plötsligt mindes jag många av de uppmaningar jag givit honom för att han inte ska tänka på brott. Även bilden av dagen då Kitto kommit med väskan gestaltade sig framför mig. När vi båda förhörts var det dags för Janet att berätta sin version av det hela. Hon uppmanades av åklagaren att berätta och beskriva vapnet som hon sett hemma. Även det påminde mig om dagen då Kitto kommit och besökt mig. I tankarna föreställde jag mig bilden då Janet kom ut ur sitt rum och vände. När förhöret med Janet avslutats förväntade jag mig inget som kunde ge mig något stöd. Janets noga beskrivning av vapnet fick mig att undra. Vad var det som fått henne att beskriva vapnet så bra? Till sist förstod jag att tidningen hon sparat dagen jag kommit hem hade hjälpt henne att beskriva vapnet. Visserligen hade Janet sett vapnet hemma, men hon såg den även i tidningen. Redan efter att Kitto begått rånet lade man ut en stor färgglad bild på framsidan av vår stads lokala tidning. Det hon nu för första gången berättat blev tillräckligt och helt avgörande för att jag nu skulle dömas även för att ha varit delaktig i Kittos brott. Nu när allt var över och rättegången var slut fann jag mig i att många saker inte var helt uppklarade. Mycket av det som aldrig kommit fram lämnades åt sidan. Jag förstod att oavsett vad jag sade värdesattes inget av de orden. Rätten var helt fokuserad på vad de andra hade berättat. När rättegången var över återvände kriminalvårdsbilen och jag låstes in i min cell. Först då klarnade en del i mitt sinne och jag frågade mig. Var inte parkeringsvakten jävig när han i tingsrätten satt som nämndeman, då han och jag hade en egen rättegång för inte så länge sedan? Jag tänkte, skulle tingsrättsförhandlingen gått rätt till så kanske jag inte skulle behövt överklaga. Sedan tänkte jag, hur svårt är det för människa att beskriva ett vapen man först sett hemma och därefter i en tidning? Oavsett om Janet inte skulle sett vapnet hemma så kunde hon ändå lika bra beskriva det utifrån den färgglada bilden i tidningen. När rättegången var över kom mer av min ångest fram. Mest blev jag förbannad för att jag gått med på att erkänna Kittos brott. Bara 3 veckor efter tvingade min själ mig för att på nytt överklaga domen. I allt det omöjliga hoppades jag att få mig en ny rättegång. Oavsett vad jag denna gång skrev var jag inte längre trovärdig. I ett svar som kom snabbt därefter förklarade man att inga nya omständigheter tillkommit som kunde förändra bilden av händelseförloppet. Redan första dagen då jag blivit stoppad vid Stadshotellet och poliserna låst in mig luskades en del saker fram kring Kittos brott. Den påbörjade utredningen visade att en av mina grannar kört Kitto till rånet. 3 dagar efter att jag låst in erkände Kitto brottet och angav mannen som bodde vid ingången bredvid mitt hem. Det var anledningen till att jag släpptes. Man höll min granne inlåst i arresten i ett par dagar, men han dömdes aldrig för något brott. I den utredning som poliserna givit mig att läsa berättade grannen att han varit ovetande om vad Kitto varit på väg denna kväll. Han hävdade bestämt att han endast blivit tillsagd att köra Kitto till Alvesta. I hans lulliga berättelse förklarade han att Kitto begärt att han skulle stanna bilen vid en skogskant. När han stannat gick Kitto ut och var spårlös försvunnen. Minuterna efter kom Kitto bärande på en svart sopsäck som han slängde bak i bilen. Först när de båda kommit fram till Alvesta och Kitto tagit med säcken ut hade han sett något som stack ut. Till sist berättade grannen att han slängt ut Kitto när bilen anlänt till Alvesta. Hans märkliga berättelse var mer trovärdigt för poliserna. Av allt jag upplevt kan jag idag konstatera att jag aldrig varit omtyckt av polisen oavsett vad jag sagt och berättat. När allt det där var överspelat låstes jag in på samma häkte i Jönköping. En tidig morgon kom en i personalen och öppnade min cell. Jag tittade på mannen som stod framför mig.
Han höll upp handen framför sig med 5 utsträckta fingrar. I all osäkerhet tänkte jag, nu har jag fått mig ett lindrigare straff. När han stod vid dörren och jag såg honom hålla upp 5 fingrar kunde jag inte i min vildaste fantasi föreställa mig annat än att jag fått mitt straff sänkt till 5 månader. Mannen som stod vid min öppna cell viskade: är 5 år. Jag hann inte reagera utan blev helt ställd och ville låta allt sjunka in. I det ögonblicket förstod jag inget av det som hänt. Jag rös i hela mig så att jag endast ville gå ut för att kräkas. När celldörren stängdes på nytt ringde jag vilt på min dörrklocka innanför. Det dröjde inte länge förrän vakten kom och öppnade min cell. Då bad jag honom att få besöka toaletten. Trots mitt illamående och den stora chocken lyckades jag ändå inte att få upp maten ur min mage så att jag kunde spy. Det dröjde ett tag innan en ny vakt kom och öppnade toaletten. När han låste upp dörren och jag gick mot min cell upptäckte jag en papperslapp hänga utanpå celldörren där det stod: är endast Kumla. Foto, Kumla anstalt. Då brusade jag upp i all mitt vansinne, men min dörr var stängd och redan låst. Jag blev så panikslagen och besviken att jag endast ville få mig en ny rättegång. Till sist blev det helt tyst i min cell. Inom mig spökade själen och tvingade mig på nytt att ringa på dörrklockan innanför. Kan jag få ringa till min advokat? Skrek jag. Det tog ett tag innan någon kom och öppnade min cell så att jag kunde ringa, men då kom jag endast fram till hans sekreterare. Till sist tvingades jag inse att han inte behövde mig längre. I ett par månader till fortsatte jag att sitta utlämnad och ensam i min cell. En dag när en i personalen kom och celldörren öppnat sig frågade jag om jag möjligen kunde få byta ut mitt svenska medborgarskap mot ett mildare straff. Mannen som öppnade min cell sade: i det är för sent regner. Sedan stängde han dörren lika snabbt igen.